borgen där jag finner räddning. Ja, du är min klippa och min borg. Du ska leda och styra mig, ditt namn till ära. Du ska lösa mig ur snaran det gillar. Du är min tillflykt, jag överlämnar mig i dina händer. Vi ber. Herre, du som skapat oss till din avbild, tack för att varje människa har ett unikt värde. Hjälp oss att se varje människas kapacitet. Att varje liten person får känna att andra människor accepterar en som den man är. Herre, ge kraft till alla som vårdar och älskar det som inte når upp till alla de förväntningar som vi och samhället ställer på dem. Hjälp oss att bli starka så att vi kan stötta och hjälpa varandra när vi märker att förväntningarna blir för tunga att bära. Herre, vi ber om ett mänskligare samhälle där kärleken överbryggar svårigheterna att acceptera varandra. Hjälp oss att se att ett handikapp inte gör en människa mindre värdefull, utan istället berikar vår värld. Herre, hör vår bön och låt oss.